Jag ska titta på att absolutbeloppet av z är lika med absolutbeloppet på konjugatet till z. Z får vara ett tal a plus bi. Så kan jag ju titta lite grann på vänsterledet vad absolutbeloppet på z betyder. Det blir då a i kvadrat plus b i kvadrat. Sådär. Högerledet. Där har vi då z konjugat. Absolutbeloppet på det då. Då kan vi titta vad z konjugat är. Det är lika med a minus bi. Sådär. Så jag får då a i kvadrat och så sen plus och så sen är det minus b i kvadrat. Och minus b i kvadrat är detsamma som b i kvadrat. Och då ser jag att z, absolutbeloppet på z, är lika med absolutbeloppet på z konjugat. Alltså att högerledet är lika med vänsterledet, vilket skulle visas.